denna underbara, skitsnygga Tommy Berggren! Mamma skulle ha varit nöjd. Jag var på en teater i Göteborg som heter Ateljéteatern och vi spelade pjäser. Jag var 15-16 år. Man hörde då suset ifrån Stockholm där den här O'Neill-premiären skulle ske. Inga Tidlunds prestation i den är det bästa jag har sett en kvinnlig skådespelerska överhuvudtaget göra. Och nu har jag fått hennes stipendium och jag är så jävla glad för det. Alltså. Hon var så fantastisk. Ge henne en jätteapplåd. Alltså. Tidblad och de skådespelarna som var kring henne, den generationen, så har de ju betytt så oerhört mycket för oss som kom efter. Va? Bibi Andersson och jag och några stycken som är i den här åldern, 60-årsåldern, fick ju liksom tag i svansen på den generationen och fick se dem arbeta. Men vad är det, mamma? Jag tänker på Britas mamma. På den här soarén med kronprinsessan vill hon ju inte ens hälsa på mig. Jag var väl inte fin nog den gången. Jag kommer ihåg att vi hade en slutscen i den här filmen. Där jag skulle koncentrera mig på det här Actio Studio-sättet. Jag skulle gå ut på gatan och göra mig till och ladda upp och sånt. Och hon var ju då Sveriges största skådespelerska. Men hon sa, gå ut Tommy, ladda upp, jag väntar. Och jag sa, tycker du att jag är konstig? Nej, gör det. Utan jag tycker att du ska göra som du känner för. Och jag blir nästan rörd när jag tänker på att vår största aktris genom tiden stod där och väntade i filmateljén. Vi var på Jungfrugatan på den tiden där Nordisk Tone filmade. Och jag gick där ute och försökte riva upp någon sorts inre upplevelse som jag då skulle utnyttja i mötet med en uppgörelsescen med mamman. Och sen när jag hade gjort det där så kom Inga fram och kramade mig och sa vad bra det blev. Det är din mor du talar till. Ja, jag vet det. En gång i tiden så kallade vi dig för Pärlemor. Ja. Det var just det rätta det. Pärlemor har ingen egen färg. Har du reda på det? Den är färglös som vatten. Och får sin glans utifrån, precis som du! Ja! Kall och hård och känslolös! Känslolös! All glans, all kraft suger ur andra människor. Ur oss, ur alla! Jan Baptiste! Pärlemor, som en mussla har du varit. Alltid knipit till om oss, Clemens och mig. Aldrig vill ha släppa oss. Nej, men Jan Baptiste! Men nu är det slut, förstår du? Slut! Nu tänker jag inte låta lura mig längre av den här pärlemorglansen! Jag går inte. Släpp mig! Nej, du kan inte gå, du får inte gå. Jag kan gå, jag tror inte på dig längre. Så gränslöst snällt av er ungar. Ja, vi saknade det verkligen på damklubbens möte i måndags. Och jag sa till mig själv, förmodligen så har hon besvär med sin sinusit. Vad är nu tjänsten igen? Det dumma med militärattaché är det att ni har en tjänst. Lyssnar man på Inga Tidlund så hör man ju precis hennes alldeles speciella glidningar och intonationer. Va? Som gick som en farsot genom skådespelar ungdomarna då för tiden, va? Vill du för den mannen kök? Alltså, ge vous s'il vous plaît. Merci, monsieur. Det gick ju inte att sätta henne vad som helst. Det var inte rapport från en skurhink när det gällde Inga Tidblad. Det var klass på henne. Sjung ni? Ja, ibland. Tenor, bariton eller bas? Allt.
Försök att ta det lite allvarligt nu. Ja, jag försöker. Och tacka nej till Charlie Chaplin. Vad gör ni egentligen? Vad sa ni om det här hemma? Ja, det var vi för unga för att fatta. Det var först efteråt som vi tänkte, men mamma, hur kunde du göra något så dumt? Nej, det var guldfeber tror jag. Och varför gjorde hon något så dumt då? Som tackade nej. Jag tror inte hon ville lämna familjen. Nej, hon ville vara hemma. Det var bättre att vara störst här hemma. Inga Tidblad föddes i Stockholm den 29 maj 1901. Tjock, rosig och lätthanterlig, enligt moderns beskrivning. Den flickan blir absolut skådespelerska, fick hon ofta höra när hon läste dikt, härmade någon eller berättade en underhållande historia. Röda Kvarn i Stockholm visar upp ett helt nytt ansikte när den nya biosäsongen startar på allvar. Och den kvinnliga huvudrollinnehavarinnan Inga Tidblad, som vi passar på att intervjua om rollen. Och det är egentligen den rollen jag har längtat efter att göra. I 20 år egentligen. Är det spännande att se själv? Ja, det kanske inte är ordet. Det känns ju lite oroligt i hjärtat. Men jag vet att det är en bra film och det är det jag tänker mest på. Harry. Det är intressant med de här gamla filmerna, för det är ju det är ju en annan generation, det är ju en annan tid. Nu spelar man ju lite på ett annat sätt. När man ser såna här gamla filmer så är det ju lite så där upphöjt. Men jag tyckte ändå hon hade en, det fanns en väldig naturlighet och framförallt så var det ju en enorm utstrålning och någonting som vi ska lära oss av, tycker jag också. Vi skådespelare nu som är den här yngre generationen, att den här, att de vågade lyfta saker, de naturaliserade inte bara, utan det fanns liksom en slags förhöjdhet som hur menar du då? Att inte bara gå omkring och vara lite fisnaturlig liksom, utan det fanns någon enorm stolthet över yrket också på något sätt. Det tycker jag man känner när man ser de här gamla filmerna också. Men jag önskar verkligen, jag kan tänka mig att på teaterscenen så var det nog något extra speciellt att se henne. Det är kanske inte vanligt att höra en dam som epilog, men det kan inte vara mer olämpligt än att höra en herre som prolog. Jag är inte utklädd till tiggare, så det skulle illa passa att jag tiggde om ett bifall. Nej, min metod måste bli att besvärja er. Och jag börjar med dampubliken. Jag uppmanar er kvinnor, för den kärlek ni hyser till männen, att tycka så mycket om detta skådespel som ni behagar. Det där att höja livet en grad, det är inte så dumt, vet du. Men jag tillhörde inte hennes skola. Jag kunde inte lära mig den sortens preciöst sätt att tala. Men jag kan ju, det spelar ju ingen roll hur man talar om tanken och meningen. Och det man säger är där. Jag tyckte hon var kanon. Det finns inte den kvinna född som inte efter en liten tid börjar längta efter nya upplevelser. Andra män. Och låter hon bli att ge efter för sådana frestelser, så beror det uteslutande på brist på tillfälle. Eller för att hon helt enkelt är feg. God morgon. När jag spelar en roll, då kan jag ge ut mig helt och fullt. Vill göra det skoningslöst. Men inför en intervjuares ögon så blir jag lite tillbakadragen på något sätt. Vad det är jag vill skydda, det vet jag inte, men det är någonting jag vill skydda. Inga växte upp i en trygg och skyddad miljö. Mor Helga hade om ung i vår tid blivit textilkonstnärinna. Nu blev hon en riktig mor, ljus, tapper, orkade med allt, enligt Inga Tidblad själv. Far Otto, ingenjör,
en sammansatt natur, en djupt känslig människa. Inga och hennes systrar sattes i en dyr privatskola trots att familjen Tidblad var långt ifrån förmögen. Men den korta och relativt ofarliga vägen mellan skolan och hemmet i Stockholmstrafiken så här i början av förra seklet bidrog till valet. Och redan under skoltiden började Ingas intresse för teater. Hon satt på teatern med Dora Söderberg, dotter till Hjalmar Söderberg, och tittade på någon pjäs vad det var. Och hon var ju uppfylld. Hon strålade säkert om henne när hon satt där på, i salongen. Och då satt Kaljärad bakom. Och sen frågade han henne, ringde och frågade om inte hon ville spela en roll. För hans fru skulle filma. Om hon ville göra den. Vad det var för roll. Jag kommer inte ihåg just nu. Men hon läste och sprang upp till honom och spelade upp. Och han ville engagera honom. Men Otto sa nej. Nej. Man skulle ha ett avgångsbetyg. Då visste jag naturligtvis inte alls varför jag ville bli skådespelerska. Utan det har varit någonting i mitt väsen, i min natur, som har haft en längtan efter att få uttrycka saker. Att få ge uttryck för vad jag känner och vad jag ser. Jag kommer ihåg när jag gick i skolan och vi fick börja läsa lyrik. Och denna underbara tid då vi blev invigda i Jonas Love Almqvists drottningens juvelsmycke. Och man läste hans sånger och det där. Och vi fick läsa det i skolan och de andra läste det mycket bra. Men jag tänkte, nej, de kan inte, de känner det inte som jag. Jag vill visa vad jag ser. Jag hade en längtan efter att ge uttryck åt det jag tyckte var skönt och vad jag tyckte var roligt. Hennes genombrott kom 1921. Vid fredagspremiären på Dramaten stod ett nytt namn på affischen. Och efter premiärkvällen var det tydligt och klart att debutanten Inga Tidblad hör till dem man har rätt att fästa goda förhoppningar vid. Hon var då fortfarande andra års elev på Dramaten och det var för rollen som Ariel i Shakespeares Stormen som hon fick beröm. Det var Olof Molander som förde in henne i Shakespeares värld, en värld där hon sedan under åren hade stora framgångar. Nu kommer en sak som måste vara omöjlig att svara på. Det är hur man bär sig åt för att få en replik att verka född i det ögonblicket. Den kommer ur munnen på en, och särskilt hur man gör med Shakespeares lyrik. Ja, har man förmåga till inlevelse så kommer det av sig själv. Men det är klart att från början får man lära sig att lyssna. Att inte jaga på, att inte tänka på vad kommer det för replik härnäst. Det är ett fel som ofta görs av elever. Mm. De är så ivriga och rädda. De har inte det inre lugnet. Det inre lugnet kommer med kunnandet och konstnärskapet. Och inlevelsen. Att jag besvär ers höghet. Låt mig få kunskap om mitt brott. Om jag i drömmen eller är förryckt. Så har jag aldrig ens med ofödd tanke förnärmat er. Det finns ju till exempel vissa passager i en replik som inte går att känna fram. Utan som direkt är ett grovarbete. Mm. Man måste grovarbeta på det. Vad ska jag säga? Till exempel i Shakespeare finns det ju massor av sådana repliker. I Som ni behagar till exempel. Det är en passage där hon säger... Han skulle inbilla sig att jag var den. Han var förälskad i och var dag komma till min hytta och göra kur för mig. Jag som nu är lite hit och dit, jag visade mig. Kvinnlig, hysterisk, nyckfull, trånande, högmodig, fantastisk, fjollig, obeständig. En i tårar, en i skratt, lite av var person, men ingenting det hela som män och kvinnor vanligen är till humöret. En glad, en led vid honom. En var jag inbjudan mot honom, en körde jag ut honom. En rynkade jag på näsan åt honom och en grät jag. Ja, och så vidare och så vidare. Jag menar... Sånt där som ska löpa fort, det går ju inte att tänka. Eller att avlyssna, det ska finnas där. Och det får man arbeta in. Sen blir det levande, sen hör det ihop med figuren. Inga Tidblad var mycket uppmärksammad och hyllad som den stora och framgångsrika aktris hon var. Och tillhörde dåtidens kändisar tillsammans med maken Håkan. Paret Inga Tidblad och Håkan Westergren.
Gäster från scenvärlden, Lars Hansson, fruarna Karin Molander, Inga Tidblad och Anita Björk. Inga Tidblad och Håkan Westergren hörde till lunchgästerna. Jag har inte varit gifta i mer än ett år. Och du ser mig inte längre. Vad snackar du om? Du märker mig inte längre, Sifra. Nej, men Isabel, du är ju faktiskt det sötaste jag vet. Va? Första gången mamma och pappa träffades så var det ju på någon sån där skolbal och mamma ställde sig mellan matsalen och vardagsrummet i dörren där och läste något dramatiskt. Tatterskan och snålskull och sånt där och tårarna rann. Då tyckte hon var härligt. Och pappa och hans vänner nu var med. Och då hade lärarna sagt, kom kisar så går vi. En tokig fjälla som ska läsa dikter. Kom så sticker vi. Det var liksom första. Jo, jag skulle så gärna vilja ha reda på en gammal skolkamrat. För en kamratfest. Hon var anställd här 1930. 1930? Ja, Ines Pettersson. Mamma växte ju som aktris. Så oerhört. Hon hade en himla tur också. Man ska tur i det här jobbet. Det skulle inte din mamma tycka om att höra att du kallar det för tur. Men du får förklara vad du menar. Förlåt lilla mamma. Nej, varför inte? Jo, hon hade faktiskt tur att komma rätt. Och pappa var ju rätt då i de där filmstjärnor. Och sen var han ju på Dramaten också. Men han växte inte på samma sätt som mamma. Men det fanns aldrig någon jalousi du métier. Arbetssjuk eller vad man ska kalla. Han var bara, han älskade henne oerhört. Och stöttade henne. Det var väl det jag visste att vi skulle träffas igen ute i vimlet. Nå, fick ni tag i Ines Pettersson? Ines Pettersson? Jaså, Ines Pettersson. Nej, tänk att hon är fortfarande spårlöst försvunnen. Jaså. Trevlig pojke det där. Är det sonen det? Nej, nu blir jag blyg. Det är min älskare. Ja, vad har jag mina ögon? Hågan har ju filmat kolossalt mycket. Ja, men du har inte filmat så mycket. Nej, det finns sett inte mer än 29 eller om det är 39. Jag tror det är 29 eller 30 filmer. Ja. Ja, vad kan det bero på? Ja, det beror på att jag hade så väldigt stora roller och låg så intensivt i repertoaren. Så att jag hade flera anbud som jag faktiskt fick lov att tacka nej till. Mm. Sen var det en del bra anbud jag fick några somrar. Men då var barnen i den där åldern då jag tyckte att jag absolut ville vara tillsammans med dem. Det har jag ju velat hela tiden. Men under säsongerna fanns ju ingen möjlighet. Men på somrarna hade jag ju tillfälle att vara det. Mm. Och det ville jag inte försaka. Nej. Vi tyckte att det var finaste som fanns var att vara skådespelare. Jag ska tänka att mamma och pappa var oerhört uppskattade. Mamma var ju nästan helgonförklarad. Det var en kul historia faktiskt. När jag gick på scenskolan så har man så här block som det kallas för. Då jobbar man med olika, man jobbar med Strindberg och med Shakespeare. Och så var det då att skulle jag göra Fröken Julie tillsammans med en kille i min klass. Och så skulle låna vi kläder då på teater. Så vi gick till Dramaten och lånade kläder. Och jag hittade de kläderna här ut som en geniklänning tänkte jag. Och så hade jag på mig den och så var det uppspel. Och det var ju lite sådär expressivt. Jag kan inte tänka mig att Inga Tidblad spelade så. Jag kommer ihåg att man rullade runt på borden och var väldigt sådär. Låg och kräla på golvet. Och sen så tror jag efter alltså en lång tid när jag hade haft uppspel och det hade var lite hål i klänningen. Jag tänkte det här kanske man måste laga innan man ska lämna igen den. Så tittade jag på, det står alltid så där vem som har haft den. Men ja, det var en liten tyglapp där det stod Inga Tidblad, Fröken Julie, 1905. Jag blev så bestört. Jag tänkte, dels så tänkte jag att det här måste vara något slags, hon pratar lite med mig här. Men sen så blev jag så bestört att man bara kunde låna den så där och ligga och kräla på golvet att det kunde bli hål i den. Den skulle ju vara på museum.
För just den här Julie-föreställningen har man hört talas om så mycket. Att hon var spelare. Hon var över 50 år när hon spelade Julie. Men sen när den skulle bli film, då fick Anita Björk ta över. Och då har jag tänkt, undrar vad hon kände då. Det där är fröken Julie, ja, till exempel. Får se vad du har här för något spännande. Ja, den, oj, den var fin. Visst är den fin? Ja, underbar. Har du den undanhängd någonstans? Ja, du, jag hänger upp och tar ner ibland. Jag vet att den här är gjord 1933. Mm. Så är det så? Ja. 32, och hon väntade mig här. Jaha, så, och det var då liksom precis när ni flyttade in? Ja, jag var ju den som tyckte att de skulle vara hemma och inte spela teater. Det sa jag till henne också. Då tyckte att jag ville ha en mamma som var hemma. Men så gick jag och såg fröken Julie med Ulf Palme och mamma. Och det var ju en fantastisk föreställning. Och då var jag fullständigt... tårar i ögonen och kritvitt i ansiktet och kom in i mammas lår och sa, jag tycker du ska fortsätta med det här. Strunta i oss. I himmelen somnar man inte. Och i helvetet sover man ej. Med åren hade hon kommit att spela en annan sorts kvinnoroller av författare som exempelvis Strindberg, Eugene O'Neill och Tennessee Williams. Ja, om du måste peta på mig någonting så använd en bit bröd. I sin bok En bukett så skriver Inga Tidblad så här. Aldrig har jag känt mig så närbesläktad med en helt ung skådespelerska som är Bibi Andersson. Att från första stunden få rätt ton, rätt svar i samspelet är en fröjd. Ja, det var en fröjd att höra. Jag har inte läst det. Det var ju så här att Glasmenageriet som jag fick spela med henne då. Det var ju en rolig tid för att regissören var så improviserande. Och hon var ju en mycket exakt skådespelerska. Och jag kommer ihåg att han sa till mig så här. Du har skissens hela skärm, sa han. Det vill säga jag visste inte riktigt hur man gjorde. Så det blev. Men hon var ju superproffs. Och... jag tyckte att hon var så fruktansvärt bra. Därför att hon prickade in, hon gjorde allting exakt. Och då, jag var inte rädd för henne när jag sa det. Men herregud, hur får du till det? Hur kan du liksom säga? Och så det är klart att... Men du sa du? Ja, oh ja, det gjorde jag. Vi hade, det var några år tidigare när jag kom in på scenskolan. Då var hon ju stor, fina damen och kom in och god dag. Men hon var alltid så älskvärd. Men de var ju fina. Hon såg ju så ung ut på scen. Och man, det var mycket tjat om att hon såg så ung ut på scen. Och det gjorde hon. Hon såg ut som en liten flicka i kroppen och sådär. Men det var det jag skulle berätta när hon... det var ett sånt fruktansvärt tjat om detta. Hur ung hon var, hur ung hon såg ut. Och så när vi hade genrepsdag på Glasmenageriet då. Jag höll på att filma på dagarna så jag var rätt så... ja... då kom hon och var något så vansinnigt söt och hade lockar och allting som sin roll. Så sa, nej men Inga, du ser ju yngre ut än jag, vad ska jag ta mig till? Och sa, jag kan ju inte rita rynkor i ansiktet precis. Då tänkte jag så här, nej men du kan släppa ner hissen, men jag sa inte det. Du vet, man hade ju alltid, man lyfte sig lite under peruken och sådär va. Så det gjorde hon säkert, men det hade jag ju inga bevis för. Men jag fick en sån där liten, ja, men så ung behöver man inte se ut. Nej. Ja, jag kommer på ögonblicket. Laura Wingfield, nu går du raka vägen och öppnar. Ja, det här är Jim. Och det här är min syster, Laura. Syster? Inte visste jag att Shakespeare hade en syster. Ja, alltså för mig var ju detta den första stora tv-teaterrollen. Vad jag minns är naturligtvis någon slags... känsla av andakt.
bättre kan jag inte säga det. I mötet med Inga Tidblad, som stod i bjärt kontrast till den liksom mera kompisaktiga förhållande som jag hade med Tor Isedal. Vi kände varandra tidigare och sådär, va. Men. Det här är alltså Mr. O'Connor. Presentationen är överflödig. Jag har hört så mycket talas om era Tom. Så till sist så sa jag, ja men kära Tom, sa jag. Varför bjuder du inte hem detta fenomen? Jag skulle verkligen vilja träffa denna trevliga unga man ifrån firman. Istället för att bara höra lovsånger om honom. Tom, det stora var ju skådespelerskas absoluta närvaro i sin roll och i rummet. Det var det ena. Och det andra var naturligtvis att det inte var så lätt. För Inga Tidblad hade spelat den här rollen på Dramaten några år tror jag tidigare. Va? Och nu skulle det här göras för tv. Och detta var en av hennes paradroller i tiden. Men Gunnel Broström hade gjort en bearbetning som var lämpad då för tv-mediet och strukit en del. Och där i de strykningarna kom det med en del, tror jag, av Inga Tidblads darlings, som vi säger i branschen. Hon hade killat lite för många darlings alltså för Inga Tidblad, så det uppstod ganska heta kontroverser mellan Gunnel Broström och Inga Tidblad. Där Inga Tidblad var tvungen att ge sig till slut. Och då är det ett av mina minnen, det är Gunnel Broströms integritet där. Hon var helt enkelt för jävla bra alltså. Och vilket jag tror att Inga Tidblad var en intelligent kvinna efterhand upptäckte. För när vi var framme vid tagningarna, då var det där över. Hon var ju inte en sån människa som med avsikt bredde ut sig eller några sådana här saker. Det var det inte. Utan jag förstod ut så väl henne. Jag skulle nog reagera på samma sätt själv. Att man båda har ett bra förhållande till regin och så. Samtidigt så vill man hålla på sin egen grej. Och där kan man som skådespelare hamna fel helt enkelt. Man ser inte. Man har sin tidigare och inre upplevelse, och den är svår att göra någonting åt. Man kan ju kanske få någonting om bakfoten ibland, det är ju inte alls omöjligt. Nej. Man kan gå vilse, och då är det ju väldigt bra att en regissör har satt sig in i det en längre tid och kan resonera med det. Man kan få tala om det och veta om man har gjort fel. Och en riktigt bra regissör kan också se att hon eller han måste gå den här vägen som jag nu tycker verkar fel. Men så småningom kommer hon på sin väg rätt ändå. Man måste kunna få tala. Och många gånger kan man ju känna sig, visst har man tvivel. Man har ju en bild. Jag vet, nu säger jag man. Jag talar om mig själv. Ja, vi arbetar olika allihopa. För mig är det så att jag ser figuren framför mig. Jag hör repliken eller dialogen eller vad du vill kalla det för. Från början tycker jag väldigt klart. Sen kommer hela det här skeendet då man ska in i detta. Och då känner man sig många gånger väldigt vilsen, därför att det här jag hör här, det stämmer inte med vad jag känner här och vad jag såg från början. Då är det ju underbart med en regissör som kan säga det förlösande ordet helt enkelt.